Med ett startkapital på 75 kronor och en handvevad köttmaskin startade Oscar Littell 1907 en charkuteriaffär i en liten hyde källarlokal i Kumla. Redan sex år senare öppnade han en filial i Örebro, och därefter följde flera filialer i Kumla, Fällingsbro och Hallsberg. På lördagar drevs också torghandel i både saluhallen i Örebro och på torget i Kumla. Men så 1932 lanserade Lithell Sveriges första varmkorv under namnet Sibylla. Det var Daniel Littell, son till Oscar som sökte nya vägar att sälja korv på. Han kom fram till att korvförsäljare med små vagnar skulle kunna öka försäljningen. Namnet på korven, Sibylla, utsågs i en tävling och kommer från den då populära arvprinsen Gustav Adolfs tyskfödda fru Sibylla, kung Karl XVI Gustavs mamma. Det var också Littels som skapade Kumlakorven, föregångaren till dagens svenska varmkorv. 1956 flyttade AB Littels in i ett nedlagt mejeri i Sköldösta, där produktionen finns än idag. Oskar Littel hade 1909 gift sig med pigan Hanna Elisabeth Fransson. Hon dog 1956, och efter fyra år som änkeman gifte Oscar om sig 1960 med Britta Wiman Oscar Littell dog 1969, 84 år gammal.